Hej, hej och välkomna till Minecraft! Åh, hallå där! Goddagens, goddagens! Ja visst, dab! Dab! Vi har... Dab. Vart satte du den? Var det här? Ja, just det. Där, den här har vi gjort. Transmutation ja. Interface, för att den... Vi bara, vänta nu. Den här var inte så dyr. Eller ja, den kostade 1,26 biljoner här. Men, ja, det gör ingenting. Men den var inte så dyr egentligen. Jag tänkte, vi provar om den funkar med Toms. Och den funkar med Toms. Mm, den funkar jättebra med Toms. Nu har vi oändligt med föremål. Så här kan vi se allting som vi har i EMC. Att allting har vi så här mycket av. Vi har liksom har 2,1G. Jag vet inte vad G är, men så många plushies här har vi till exempel. Giljoner. Giljoner måste det vara såklart. Jag vet inte. Men det är coolt i alla fall. Och nu liksom behöver vi inte aldrig flytta saker från den här. Plocka ut saker här och lägga in här så vi kan crafta det. För allt finns redan där i. Det dåliga här är att en del grejer heter air. Om jag sökte på obsidian så heter obsidianblocket air. Ah, okej. Okay. Men söker du på air så kommer inte det upp. Nej, det har jag inte provat. Jag provade nu. Mm. Men om jag söker på obsidian får jag ändå upp obsidian. Så det var ju nice. Ja. Ska vi egentligen så kan man ju koppla in det här till Applied Energetics-grejen då, eller? Ja, ja, ja. Det är väl där det är tänkt till från början. Ja, då kanske inte står air tänkte jag mig. Men skitsamma. Jaha, ja, det, ja precis. Ja, men så kan det vara. Så kan det vara. Det är väl ändå dumma här då att det står air. Ja. Vi behöver 2 stycken järnår. Inte raw utan... Or silktouchade. Åh jävlar, har jag silktouch på mig då? Ja, har jag silktouch? Jag har silktouch. Ja, vad bra, för det hade inte jag. Då ska vi hitta... Vi hade ett hål här någonstans va? Eller, oh. Eller har vi täppt igen det? Då har vi täppt igen det. Här! Är det hål här? Oj, det var jättebra. Här är hålet. Här igen! Ja, silktouchar vi. Vi behöver DOS. Ja, jag har det här nere också. Snyggt! Är det EMC? Nej, det var det inte. Nu ligger det i systemet. Ja. Very good, very good. Vi ska göra lite uppdrag idag. Idag blir det questuppdrag. Bara beta av lite. Ja, precis. Och I got it. Okej, nu har vi en mining laser. Sen ska vi ha digital miner här. Gud, vad du är en liten robot. Ja, den här har jag använt. Den här hade vi typ på månen och sådär. Ja, precis. Det är piss enkel att göra. Vad fan vill du, jävla zombie? Teleportation core, det låter coolt. Ja. Men du gör minen nu då? Jag gör minen. Fan, jag gör det. Ja, alltså kolla om det finns fler uppdrag. Ja, det gör det. Då kör jag Quantum Leap-questen då. Quantum Leap? Åh, oh! Jävlar, det lät det! Aha! Det är Quantum Leap låter som att vi ska åka genom rymden. Ja, det gör det. Är det sant? Nej, det är inte sant. Det var synd. Uppdraget heter Quantum Leap, men det har med teleportering att göra. Aha. Så, I wish. Vi gjorde alltså den här gjorde vi nu, så nu har vi hela Resource Generation färdig. Ja. Den är klar. Ja, jag håller på med Charged Porter, så nu är Quantum Leap kvar också, klar. Ja. Kan vi beta av... Den också. Quest. Och så fick jag massa skit här. Jag fick en Reinforced Integral Component som alltså speed upgrades. Och... Åh, 2 stycken plushies! Ja, jag fick en Brown Rabbit plushie. Och jag fick Killer Bunny plushie. What? Ja. Coolt! Båda EMC-bara, så det ska jag lägga in här. Killer Bunny, min son. Åh, vi kan ta upp massa Killer Bunnies. Och så kan vi göra en... Här, vad fan, helt stack med Killer Bunnies. Kan vi bara göra en... Vi kan göra... Usch, den här var jobbig. Kan du göra cool. Den första i starting out? Den där lampan där, Dynamic Light. Kan du få den att bli färdig? Jag ska den gör bara massa grejer i chatten hela tiden. Jag ska titta. På första... Dynamic Light där, ja. Ja, kan du få den att inte... Liksom att bli avklarad? Nej, för om du läser den så står det "You can use this toggle to turn on and off dynamic lights. Allowing you to see in the dark underground while holding a torch or other light block." Ja, precis. Så gör man det och sen bara vill jag ha den där avklarad. Ja, det går inte att avklara. Nej, det var jäkla störande. Jag trycker on, så.
Och så kan man trycka den off om man vill. Ja, ja, precis. Mm. Taskigt. Vad har vi här då? Item collector. Är du på starting out fortfarande? Nej, nu kollar jag på quality of life. För det, vi hade ingen kvar på starting out. Vad jag såg. Jo, beehive ska vi göra. Beehive. Där har vi den. Är du på starting out? Ja. Gud, vad dålig framerate jag har. Är det för att jag satte den på on, den där? Det är nog möjligt, ja. Off. Nu är det bättre. Mycket bättre nu. Fy fan, skönt då. så. Beehive var klar. Basic item collector. Den ska jag titta på. Basic item. Jag fick en Kleinstar Ein. Ja, det är den första då, antar jag. Gissar jag. Om den heter Ein. Ein, ja, precis. Den här är gjort tydligen redan. Jaha. Fan, advanced nu har jag också ett dålig framerate bara för det. Har du tryckt på den också? Jag kanske har gjort det. Ja. Off, så. Ja, ah, nu känns det bättre. Wow. Ja, visst var det skönt? Ja. Okej, då är starting out klar, tror jag. Det ska den vara. Det är gröna kryss överallt på den här. Quality of life har vi lite kvar på. Vi ska göra en carpenter's table. Och så var det någon lampa där med. Oh, vi har ju den här stjärnan också att göra. Ja, den kikade jag lite snabbt på och sen slutade jag kika igen. Create crafting är det. Till slut. Ja. Carpen... 105 triljoner för Colossal Starsphere. Ja, det var dyra grejer. Ja, alltså den koloss... Och nu fick du en till bättre block där. Ja. Questar vi klart den. Åh, jäklar vad bord jag fick. Ja, massa workbenches. Ja. Vad sa du på Project E? Du kollade på Final Star, ja. Ja, den var ju sjuk. Den som heter... Det är den charden som är riktigt kissig. Colossal Star Omega. Den sista man craftar med vanlig crafting. Och den är värd 422,21 triljoner. Ja, men den där. Den där. Åh, oh, gud, vad är lätt. Det här kan vi. Den där kan vi göra. Det är bara jättemånga crafting-steg. Men av samma sak. Ja, men vi har inte de EMC-värdena. Hur långt kan vi komma? Jag vet inte. Vi kommer nog i alla fall ganska högt upp. För att den där var ju ändå lite kul att kika på, känner jag nu. Ja, vi kan nog lägga ihop det här i compactors som bara kör hela vägen automatiskt. Det skulle vi nog kunna göra, faktiskt. Och sen typ göra en så jävla snabb link vi bara kan i början som bara brrrr in med första steget. Ja, för Klein Star. Vi har ju sista. Omega är ju sista steget då. Ja, för grejen är att alla de här EMC är bara. Allihopa. Varenda en. Om man lägger ihop fyra stycken Omegas då, får man nästa steg då? Det ska man få. Det fick man. Magnum Star Ein. Den EMC är vi så. Så tar vi fyra stycken Magnum Stars. Ja, precis. Så att man får liksom... Då är det ju fasen. Då måste vi ha mer EMC. Vad kul. Alltid mer EMC. Fan, peppad jag blev. Det enklaste skulle inte det vara att göra fler cores. Jo, om man vill. Ja, för det borde ju, för den får vi ju skitmycket för. Vi skulle kunna göra fler såna här crafters också. Med Archie Meat eller vad det hette. Den är ju fan billig gratis, ja. Så det bara... För jag tror att om vi skulle göra en boiler. Ja. Eller sån magnet. Den magneten i Crate. Att vi kan få det att crafta snabbare än vad det gör nu. Ja, just det. Den har vi också, ja. Eller har... Jo, men den har vi väl. Ja, det antar jag. Snurrmagneten där. Ja. Så vi tar bort vattenhjulet då, så bara... Kör... Kompakta vi ner, tänker du? Precis, bygger vi en magnet istället som snurras ännu snabbare. Ja. Sen kan vi göra fler quarries också.
I samma värld alltså. Någon snackade om att det skulle gå och få eventuellt draconium, EMC-bara draconiumblock i en sån där värld. Jaha. Alltså i en värld med bara såna. Ja. Nu har jag gjort Colossal Star Ein. Ska se, kan jag få ut 4? Nej, det kan jag inte. Åh jäklar, nu är vi punk! Där tog det stopp. Ja, men jag lägger i dem här igen. Så. Damn! Så nu har vi det så högt som vi kan komma har jag gjort nu. Alla stars. Ja, det är 1,5 triljoner. Wow! Det är, Colossal Star Ein, 412 biljoner. Det är den högsta jag har gjort. 400... Colossal Star Ein. Colossal Star Ein... Vänta. C-O-L-O. C-O-L-O. Ja, där var den! Den var sjö! 412 ja, biljoner. Där precis. Försökte jag få ut 4 stycken av. Det ja, inte. Precis. Det står att vi har 3. Satan! Alltså, men nu är det ju... Ja, men då är det ju fan EMC extrem... Nu har vi extrem ström, skulle jag vilja påstå. Mm. Nu är det extrem EMC. Nu ska vi göra asmycket sådana craftingar då. Ja, om det är det bästa. Jag kan tänka mig att göra det och quarry. Kan liksom göra 4 quarry in till och 10 craftingar eller någonting sånt där dumt. Bara jättemånga. Men den vi kommer få mest på det är ju den med plushesarna. Men är inte minern snabbare nu? Jag vet inte. Kanske. Jo, för vi har ju den där supervärden. Men den tar ju slut till slut. Ja, ja det gör den ju. Någon gång. Jag vet inte hur mycket den laggar i världen och så. Jag vet inte. Jag tror inte den laggar något faktiskt. Jag ska se hur långt den hade kommit här. Den har kommit 90 av 600 chans. Mm. Så att en sjättedel snart är den färdig. Men vi kunde ju ha markerat ett ännu större område. Mm. Jag kommer inte ihåg vart vi har markerat om det är... Det är häråt. Mm, precis. Den har tagit rätt stort. Jag var borta och tittade där. Men det är långt kvar. Det är väldigt långt kvar. Jag funderar på... Ska man göra likadant system då? Bara sätta upp... Ja, helt identiskt om det här. Ja, framför då. Vi kan ju göra sig copy-paste-grej. Ja, det var faktiskt det jag tänkte. Det borde gå, för då gör vi bara precis likadant och sen precis jämt där och sen markerar ett annat område. Ja. Det borde gå. Kan jag ta en sån här kondenser? Har vi den i systemet förresten? Nej, inte MK2 va? Nej, precis. Om jag tar en sån och EMC den. Prova. Oh yeah! Alltså Rick. Så det kan vi få ut oändligt med såna. Fick du en... Nej, det var ingen upgrade där kom jag på. Nej, det går bara in. Ja, ja exakt. Ja, precis. Måste vi sätta in red där. Matter. Damn! För att det här går ju väldigt snabbt. Nu händer det grejer. Ja, för jag gör gärna båda delarna. Så att vi har lite olika sätt att få EMC på. Men den här magneten snackar de om. Har vi den? Jag vet inte. Jo, men det ska vi ha. Det ska heter vi. Inte magnet. Create. Vad heter den? För det är ju en addon till crate. Ja, precis. Men om man söker bara ash crate så får man väl upp alla addons också, va? Ja, jag tror inte vi har så mycket super addons i det här. Jag tror inte vi har den till exempel, magneten. Jag har fått tips om att, jo, craft an edition. Jag har fått tips om att göra den, så det antar jag att vi har. Ja. För den personen hade gjort den nämligen. Heter den typ... Inte magmatic, Fan, jag har ingen aning om vad den hette. Och det är ju multiblock grej också. Det är ju massa olika block i den. Jag tror inte vi har den. För du tänker på den, det var magnet runt ett hjul som snurrar. Ja, det var om jag fattar rätt så var det den som den menade. Den tror jag inte vi har som sagt. Men boiler då? Boiler kan vi göra. Den heter inte boiler heller. Hepp. Den är en tank med
blaze cage under. Ja, precis. Sån där blaze burner, ja. Då pumpar man in vatten i tanken och sen matar man blazerna. Ja, och det kan vi göra med linkar, jätteenkelt. Precis, då kan de matas med blaze rods. För då kunde vi göra en skitstor extrem. Såklart. Superboiler. Superboiler, ja, exakt. Allting måste ju vara extremt som vi gör nu. Vi kan inte göra fjantiga grejer, det går ju inte. Jag drar bort i quarry och tittar här. Vad fan är det jävla monster här? As. Quarryn heter. Ja, här ja, precis. Mm, här tillverkar den Archimeat. Ja, så vi skulle kunna bygga den jämte här så det här systemet rullar fortfarande. Så bygger vi den jämte här någonstans och sen tar vi bort det här. Jag gör den helt ny då? Ja, vi bara bygger precis jämte kan vi göra. Och sen kopplar vi in det efteråt på det här när vi är färdiga. For sure! Jag ska ligga. Då vill nog jag dra de här kablarna på ett bättre sätt. Ja, kan vi göra. Det tycker jag vi kan göra. Vet du vad jag tror jag kom på bästa sättet nu? Ja. Nu när vi har lekt med det. Ender chest. Med 9 olika ender chest. Det låter mycket. Som sitter bakom där. Ja, så en ender chest till varje plushie. Så hade jag inte behövt göra sånt här idiotsystem med kablarna. Och sen filtrera ut då till varje, eller? Och vi sätter en ender chest bakom varje crafter. Ja. Och hur vet den att den ska in i rätt slott? För det måste vara rätt slott. Ja, men rätt. Det är olika ender chest. Mm, det är det, ja. Så 9 olika färger. Precis. Ja, det går ju. Då hade vi ju sluppit allt det här. Det var jätterätt ju. Nu vet vi det. Ja, så tycker jag absolut att vi är. För att då kan vi bara smacka upp sådana här superenkelt. Men då inte krångla. Då gör jag tanks här då. Kommer du ihåg exakt hur man gör med den där boilern? Ja. Jaha, det gör du. Ja, men då så. Ich weiß nicht. Jo, det gör du. Ich weiß jättemycket. Det hette Blaze någonting. Sånt där är det. 14 bränna. Fick jag, vet inte. Bränner lite koppar. Har vi en sån här multiservopress hade vi hemma? Hemma var det, ja. Ska vi ha Iran? Multiservopress. Just det, jag måste krossa... mosa koppar. Just det, du hade ju en hand där också, ja. Här är en hand, då. Ja, var det inte en hand här som... Det här är en kross. Alltså, jaha. Men den går ner så här och... Boop. Ja, den klonkar. Ja, just det. Oj, nu... Ja. Så, klonk. Lite. Fan, det här går för långsamt, känner jag. Jag tänkte säga att den där var mycket snabbare än den här multiservopressen. Jag tror jag tar med snabbare. Den här... Var den snabbare? Ja, den här multiservopressen var mycket långsammare. Jag ska ta med den här bort hit istället. Ja, till den bara... Så tänkte jag. Ja, det skulle du kunna göra förstås. Ska vi se vart det... Där går det snurriga. Så, och så bara... Det på. Oj. Det här vill jag nog se, tror jag. Ja. Om den orkar driva den också. Ja, det tror jag. Oj. Den var fan långsam. Ja, det var den. Det vill jag ha. Jag trodde att den skulle snurra... Men fan, snurrar alla lika snabbt här? Ja. Ja. Mm. Ja, jag var säker på att det skulle snurra jättemycket snabbare faktiskt. Det får duga där. Ja, jag tror det får göra det helt enkelt. Helt sonika. Man kan ju göra så att det går på rullband också, sen klonkar det på rullbandet. Ja, precis. Men då sätter vi ut dem här. Hur var det man fick in blazer i den här? Man matar dem med en hand. Ja, men hur får man in blazen i? Man högerklickar med en cage på blaze. Ja, på själva mobben. Ja, visst. Aha, det var så då. Och de här kan ju vara 3. Så här kommer den vara. Så kommer det se ut. Och sen varje gång man klickar så blir den högre. Oj, nu hade jag inte tillräckligt mycket. Är det här tankar eller? Det här är tankarna. Det här ska in vatten i och sen blaze under det. Men man kan ha den större än så här, va? Den kan vara högre. Jaha, den kan inte vara bredare. Den kan inte vara bredare. Fan, jag för mig att vi hade en 5x5 sist. Det hade vi inte då. Vi kan kika. Är det här... Nu ska vi se. Oj. Nej. Nej. Det var så fasen. Hopp. Hur hög kan man ha den då? Det
Kan kolla. Ja, jag tänkte om det finns någon begränsning. Sätt in lite mer koppar i den här, vet du. För det vore ju häftigt om den var till build limit. Skithäftigt. Ja, det vill man ju ha helst. Så högt upp, ja. Ja, alltså som sagt, det är ju onödigt att göra töntiga saker när vi kan göra extrema saker. Så här högt. Men det där lät inte bra. Det var alldeles för snabbt svar. Nu ska vi se här. Sen tar du stopp. Jag kommer och tittar. 576 millibuckets. Åh, jäklar vad liten, ja. Men man behöver inte alls ha den så stor. Det är ju inte storleken på den som gör att det går snabbt. Nej. Det är väl trycket i den som... Om man matar dem med en blaze cake så kommer det att gå snabbare. Blaze cake. Då ska vi se. Då ska vi ha lava och en blaze cake bas. Cinder flour, sugar och ägg. Och inget av det där går att EMC. Nej. Socker är ju lätt. Ja. Den ägg är lätt. Cinderflower är ju netherrack i en pulverizer. Det är ju också rätt, för det kan vi ju EMC. Men ägg kan vi inte göra med, eller? Nej, men vi kan göra bara ösa i kycklingar på en hopper, typ. Ägg. Nej, men det fanns väl en sån... Vi har EMC på ägg. Jaha, ja, då så. Very well then. Jag säger det här tiden, gubbjävel. Men jag vill göra fler. Den var för tunt i den där. Kan vi inte göra typ 4 eller något? 8? Ja, vi kan göra hur mycket som helst. Det blir skitbra. Så att det blir så här, ja men bara hyper. Ja, för fan. Let's go. För jag vill att den här bara ska i den här crafting-rutan här. Det kommer ju inte gå snabbare än så här. Gör det inte då? Vi har ju testat det. Ja, men jag tänkte då, ifall man hade andra grejer. Det går alltså inte snabbare än då. Nej, det här är det snabbaste. Ja, det var som fan. 240. Vad händer om man skulle använda påsen på den där? Vart använder man den då? På speedcontrollen. Är det där man använder den? Ja, det kan ju flyga ut en massa. Hände inget, va? Jag vet inte, den är 2 gånger nu. Ja, och sen fick jag inte trycka mer. Så jag fick trycka så det blev 2 gånger i alla fall. Nu har jag. Nu är det 64 gånger speed. Snurrar den verkligen snabbare? Nej. Nej, det gör det inte. Det här fan vad taskigt. Så det är ju 120 gånger 2 blir det ju. Eftersom cogwheelen där uppe blir gånger 2 då. Jaha, ja. Så ja, precis, för det står 240. Ja. 240 är det högsta man kan ha. Och det står 480 här. SU... Ja, men det är RPM och SU, två olika saker. Jag vet inte vad SU står för. Jaha, I see. Ja, men då gör vi bara många då, helt enkelt. Ja, det många kan vi crafters. Ja, vi måste ha asmånga crafters. För jag menar, med Enderchest-tänket där så blir det ju superlätt att sätta upp det i alla fall. Precis. Fan, vad jävla irriterande klonk det där. Ja, det var lite störande. Det kan jag hålla med om. Det där är anvil-ljud. Ja, det är det, ja. Nej, det väntar du. Det är när man sätter ihop två saker i ett anvil. Anvil ljus, är det inte den då? Nej. Nej. Det är när någonting går sönder. Break någonting. När eller vad fan? Nej. Nej, det är när du sätter ihop två saker och tar ut det i ett anvil. Vad nu det heter. Det vet jag inte. Nej. Ja, jag har mutat alla anvil-grejer, så det är inte anvil. Jaha. Ja, då vet jag tusan. Där, mechanical press activation. Jaha, det hade en egen minsann. Ja, visst. Press. Regissör. Titta, nu hör jag det där andra djuret du sa när något går sönder. Aha. Break. Åh nej, tool break? Det är något ulljud, låter det som. När den insertar alla gosedjur. Nej, jag hör ett ljud ifrån den här fortfarande. Det är när ett item, typ en pickaxe, går sönder. Mm, okej. Okay. Det ljudet, men det vet jag inte vad den heter. Det går nog bra ändå. Ja. Jag behöver inte vara nära den. Jag kan ju stå en liten bit bort. Sök på press. Press. Jag måste ju vara nära den ändå.
Åh, gud! Vad tyst det blev. Ja! Det där var jättekonstigt. Du bara, åh, gud! Vad tyst det blev. Ja, vad skönt det var. Det var sån lättnad. Ja, jag förstår det. Men vilken så här från ingenstans bara, det börjar bli jobbigt till, wow, nu jävlar, så kör vi. Precis, för nu kommer vi, om vi gör de här maskinerna så blir det är mycket snack nu, men det är mycket förberedelse. Ja, precis, vi måste liksom tänka så att det faktiskt blir rätt. Ja. Och det blir det också, för det blir alltid rätt när vi gör saker. Ja, jag gör så jävla många tanks nu. Men det kommer inte ni få se först nästa gång faktiskt, för det var allt för idag! Tack för att ni har tittat! Vi hörs imorgon! Hej då! Hej då!